En gång till. Det är inte så att den kommer hoppa och hugga dig. Men nu tror jag. Du är jätteduktig. Åh gud, jag känner rätt att slår. Så om du bryter huvudet av den. Ja, nu håller jag ju för långt upp igen. Nej, det där är jättebra. Nu kan du bara ta ut kroken. Fast du måste döda den. För du har bara dödat en hand. Du var jätteduktig. Men den är för långt ner. Jag kastar ner den. Nej, det kan du inte göra.